Lägg av nu, det här är pinsamt. Du, fubba! Hallå, vad är rimcirkeln? Vad rimmar på fubba? Uppför dig inte som ett barn! Sluta grubbla, försök inte löbba. Jag kunde dig från toppen rumma. Rimma en enda gång till, om du vågar. Det är lugnt, jag är klar. Men du är faktiskt en riktig supp. Åh, det var droppen!